Hoppas att ni haft en trevlig dag här hos oss. Men än är dagen inte över. I denna show förekommer höga smällar och en del otäcka scener. Så var rädd om öronen och håll mamma och pappa hårt i handen. Så att de inte springer iväg. För nu börjar årets Wild West Musical and Stunt Show! Jag ska berätta en historia för er. En historia om en stad vid namn Shadow Creek. Ett namn som platsen fick av Cheyenne-indianerna. Trots en del stridigheter genom åren så levde indianerna nu i fred med stadens invånare. Och då kom de till och med in till staden för att byta varor med stadsborna. Men det fanns en oro för att freden inte skulle vara. Shadow Creek. Ja, det hade fallit många mörka skuggor över den staden. Men det fanns också ljusglimtar i Shadow Creek. Ta till exempel José, som alltid håller humöret uppe. Ja, men där är ju. Full färd med att göra i ordning till värnan inför dagen. God morgon, José! Åh, god morgon, sheriffen! Ja, det där är Charles, stadens sheriff. Han går sin dagliga runda och inspekterar ordningen och lugnet. Miss Nelly! Ja, Charles, hör det. Sätt en bunk av kaffe så kommer jag upp till dig om en stund. Ja, visst. Ja. Kommer jag ihåg att hemma dasset bara? Absolut gör jag det. Sheriffen, han har ett fortsatt gott öga till stadens skolfröken Miss Nelly. Men ännu sitter ingen ring på hennes finger. Ja, just det. Jag höll nästan på att glömma Scarface. Han och hans gäng hade hållit sig lugna den senaste tiden. Men någonstans i ytan kunde man ana en växande ondska. Nåja, var var jag någonstans? Just det, jag skulle ju berätta en historia. Och den här historien börjar med en upptäckt som skulle förändra staden Shadow Creek för all framtid. Olja! Olja! De har hittat olja! Olja! Hörde du, sheriffen? De har hittat olja! Det är helt otroligt! Massor av olja! Har ni hört? De har hittat olja! Oljefyndet spred sig som en löpeld över landet och nådde till slut beslutsfattarna i huvudstaden som snabbt skickade ut en representant med destination Shadow Creek. Rev till mig? Alltså, vad är det här för någonting? Ja, så Charles. Det är väl inget kärleksbrev, hoppas jag. Det här är ju ett officiellt brev från kongressen. Ja då, titta. Unionsmärket. Detta är ett historiskt ögonblick för Shadow Creek att bli uppmärksamma av huvudstaden. Vad spännande, men vad står det egentligen? Det står upp och ner. Nej. Aha. Ärade medborgare i staden Shadow Creek. Med anledning av nygjorda fyndigheter har beslutstagits att genomföra inmutning och förrättning av de berörda oljefynden. Med anledning av detta skickar de Förenta Staternas kongress en representant till Shadow Creek för att ta fram underlag gällande oljeborrning. Senatens representant Rose Abigail Miller avreser omedelbart med beräknad ankomst till Shadow Creek den 8 augusti. Men förstår du vad det här innebär, José? Ja, det var någonting om spenaten och oljebrottning. Nej, inte spenaten. Senaten. Senat? Ja, det kommer hit en representant från regeringen för att hjälpa oss med oljeborrningen. Och då ska vi äta spenaten. Rose Abigail Miller. Det tycker jag låter som en sofistikerad kvinna. Rose, en kvinna? Ska jag göra affärer med en kvinna? Ja, vad skulle vara så farligt med att göra affärer med en kvinna? Det är väl på tiden. Jag tycker dessutom att det är dags att det kommer hit en till modern och sofistikerad kvinna. En till? Vi har väl inga sådana kvinnor i den här staden? Nej men, Miss Nelly, alltså ni är ju så mycket mer än sofistikerade. Ja,
Ja. Ja. Vadå? Ja, men ni är ju rejäl. Rejäl? Ja, och kraftig. Kraftig? Nej, men jag menar kraftfull. Nu förstår jag ingenting. Jag håller med. Jag fattar inget heller. Nej, det är så komplicerat med kvinnor. Kvinnor? Pratar ni inte om oljebrottning? Nej, oljeborrning. Borrning? Ja, för att borra efter olja så behöver du ett borr och ett hål. Och så för du ner borret i hålet och så pumpar du upp och ner tills oljan sprutar ut. Ibland får man hålla på jättelänge innan det kommer. Men vi får se! Vad håller ni på med egentligen? Sheriffen förklarar hur man gör oljeborrning. Man har en borr, man har ett hål och så pumpar man... Nej, men sluta dansa! Se, här står det ju att senatens representant avreser omedelbart. Och det här brevet är ju skickat för en hel vecka sedan. Ja, men då kommer det annars som helst! Det är diligensen! De kommer nu! Ställ upp! Där, återställning! Bye.
namn är Miss Nelly. Angenämt. Ja, det är så roligt att ni är här som vi har väntat på er. Men Miss Nelly, vi fick ju precis veta att hon skulle komma hit. Äsch. Lyssna inte på honom. Det är dasset. Miss Nelly, jag går och tömmer dasset. Bra. Nej, men ska sheriffen tömma dasset alldeles själv? Nej, han delegerar ju det förstås. Ja. Så hur länge stannar ni, Miss Miller? Jag har inte allt för länge, hoppas jag behöva vara i den här primitiva lilla staden. Ja, men vi huvudstadsmänniskor, vi är vana vid lite mer moderniteter. Ja, ni har inte ens vattenklosett. Nej, men vi har funderat på att skaffa en. Miss Rose. Nej, men man säger Miss Miller. Miss Miller, är ett rum färdigt? Oh, så bra! José, då hjälper du Miss Miller på plats, bär in hennes väska, så går jag och börjar med middagen. Miss Miller och väskan. Miss Rose, följ med här, ja. Så skulle jag visa var era ett rum är. Det är det finaste rummet i staden. Du har utsikt över prärien, man kan se bufflar, man kan se... Hej! Du är på en! Varför skulle jag bli rädd för Jake Stinkans? Du verkar inte veta vem jag är. I en laddning till. Om du förstår vad jag menar. Jag förstår precis vad du menar. Ja. Ja, då får ingen gå på dasset förutom Miss Miller. Va? Sheriffen, har ni tid en minut kanske? Ja visst, Miss Miller. Ja, men vad bra. Jo, enligt de rapporter vi har fått in så rör det sig om ett oljefynd på 50 000 kubikmeter. Ja, och det motsvarar ett värde på $1 million. Oj då. Ja, vem är det som äger marken där oljan är hittad? Ja, det är ju staden Sheriff Creeks allmänna mark. Så det innebär ju att det är alla invånare som äger marken. Ja, men då min bäste sheriff. Ja, då blir ni ju rika allihopa. Nej, då kommer vi bli rika. Vi kommer bli rika. Det är ju helt roligt. Vi måste jobba här. Men jag får ingen ro.
Stoppa er. Vem tror du var som öppnade dörren? Hej! Jag har ett jobb till er. Ett jobb? Till oss? Vi behöver inte hjälp med något jobb. Vi har ett bankvalv att ta hand om, va? Idioter! Och jag är ett bankvalv då. Men jag snackar om stora pengar. Du vill ta hand om våra stora pengar själv. $1,000,000. $1,000,000. En miljon. Fixar ni det eller? Fort, kör med. Jag måste skynda mig. Jag har gjort jättemycket att göra. Okej. Okay. 1,000,000, det är 1,000,000, men vad planen? Okej. Okay. Jag så här ligger det till. Ni vet hon indiantjejen som kommer till stan? Ja, hon lilla sparven. Ja. Hon är våran biljett till obegränsad rikedom. För hon är nämligen dotter till indianhandlingen. Jaha! Och hur hjälper det oss? Okej, okay. Lyssna! Vi kidnappar indianhövdingens dotter. Sen får vi dem att tro att det är sheriffen som har tagit henne. Då kommer hela indianstammen komma hit och riva ner hela stan i jakt efter henne. Yeah! Och då kommer vi att hämta oljan. Som är värd $1,000,000. Fixar ni det eller? Nej, det verkar komplicerat. Ja, jag är väldigt känd då. Ska du göra det själv? Ja. Du gör det 10 gånger bättre än dig. Det gör du inte. Du gör det allting du någonsin har gjort. Kan vi göra bättre? Det kan du inte alls. Ja, det kan jag. Nej, det kan du inte. Det kan jag. Nej, det kan du inte. Jag kan. Du tror att du är den smartaste skurken. Jag är den smartaste skurken. Nej, min son. Nej, min son. Nej, min son. Jo, min son. Nej.
Stekpannan! Ja! Nej, du miss! Gjorde jag inte. Är ni på eller? Är ni på? Ja! Den oljan som blir guld på något sätt, men... Ja, först indian! Indian, killar! Kom igen! Kom igen! Får se, var är du på väg? Jag ska gå på det sätt. Men du vet att du inte får gå på det sätt. Vadå? Nej, men du vet att jag är full. Var har du så bråttom, Charles? Jag måste gå på dasset. Nej, men ni vet vad jag har sagt. Charles, stanna! Va? Ingen av er får gå på dasset. Miss Nelly, vi måste faktiskt få gå på dasset nu. Men det är bara Miss Miller som får använda dasset. Miss Nelly, vi måste få gå på dass! Ingen får gå på dass! Om jag inte får gå på dasset nu kommer jag att explodera! Om man har ätit sig riktigt mätt är det klart att det inte är lätt. Tappa all kontroll. Okej. Bruna bönor, ärtsoppa. Ni äter allt, jag måste stoppa. Nelly, vi vill gå på dass. Men ni vet ju vad jag har sagt. Snälla pojkar, det är ingen fara. Hur många gånger måste jag förklara? Vi måste på dasset. Ingen får gå på dass. Lagen hjälper dem i nöd, men nöden den har ingen lag. Nelly, vi vill gå på dass. Ordentligt nu, Skaffis. Ja, absolut, absolut. Du är säker? Du, lika säker som du träffar den där vattenkannen. Snyggt. Är du säker på att ingen har sett oss ihop, va? Nej, jag lovar. Vi går upp i diket så. Ja. Men då tycker jag att de kan komma och riva ner hela den här stan. Det är på tiden. Eller hur, va? Du, ja. Lacrosse. Din plan. Du... Du är ett geni. Jag vet. Herregud! Det här måste sheriffen få höra! Sheriffen! Sheriffen! Jag vet inte, du då, jag måste berätta en sak! Va? Vad är det som låter? Vad är det där? Det låter ju som indiantrummen, men... Vad är det som händer, sheriffen? Ingen. Det kommer någon där! Va? Ah! Ah! Vad säger han, José? Han säger att han är mycket arg. Han säger att någon har kidnappat hans dotter, lilla sparven, här i Shadow Creek. Här? Vad säger du? Vad är det? Vad ska jag ha? Tack ni väl! Vad ska jag ha? Kan jag känna vad jag ska ha? Vilket? Tack ni väl! Han säger att 200 indiankrigare väntar på andra sidan floden, redo att rida in i staden. Om inte lilla sparven återlämnas, kommer de att jämna staden med marken. De kommer att döda alla. Män, kvinnor och barn! Vad ska ni göra? Herregud!
Herregud, få se! Ah, vad ska vi göra? Jag har ingen aning om var hon befinner sig. Men sheriffen, det var ju det jag försökte berätta förut när jag var på dasset. Va? Har du varit på dasset? Ja. Vi fick ju inte gå på dasset. Du vet att dasset är ju fullt. Och nästa som går på dasset och dasset exploderar. Ja, men nu handlar det inte om det. När jag var på dasset hörde jag Scarface prata med Miss Rose. Va? Miss Rose? Miss Rose och Scarface. Det är de två som ligger bakom alltihopa. De har tagit lilla sparven. Scarface och Miss Rose? Ja, och dessutom, jag tror inte att Miss Rose är den hon utger sig för. Jag hörde nämligen Scarface kalla henne för Black Rose. Black Rose? Hon är ju efterlyst i 8 delstater. Sheriffen, jag hörde vad som hade hänt. Nej, men det är ju alldeles fruktansvärt. Men jag måste nog åka hem nu så att... José, kan du ta mina väskor, är du snäll? Ja, väskorna. José, sätt ner väskorna. Ja, ja, men då kommer jag och hämtar dem en annan dag då, ja. Får jag bara säga en sak, Miss Miller? Eller jag kanske ska säga Black Rose. Ja, sådär ja. Du kom på med lilla hemlighet till slut. Men det spelar ingen roll. Och tyvärr... så kan inte jag låta er leva när ni vet min rätta identitet. Scarface, ta hand om dem, är du snäll. Men nu är Black Rose. Scarface! Han säger, mottag denna gåva från indianerna som en symbol för din styrka och ditt hjältemod. Nej! Da washa na kane he, da woko, da newe, da washa kane wo, da wane he, da waha, da kane we. Han säger att i 1000 år ska indianerna berätta legenden om Charles den modige, den tappre, som räddade lilla sparven. Wakanaba! Wakanaba!
Vilken dag! Helt otroligt! Lilla sparven, är det okej med dig? Olja och indianer, vad här var för mycket. Men ni ställer ju egentligen du som skulle ha den här. Nej, men det här gjorde vi tillsammans. Ja, vi gjorde det tillsammans, sheriffen. Tillsammans. Men José, det där lilla sista, vad sa han? Som Heddingen sa? Ja, det där, jag förstod inte alls. Det sista han sa var... Jag måste gå på dasset. Dasset! Ja, så gick det till när oljan hittades i Shadow Creek. Indianerna och stadsborna levde i fred sida vid sida och oljan, ja, den fick i slutändan ligga kvar i jorden. Det var först många år senare som det kom nya exploatörer till territorierna i väst och satte igång oljeproduktionen. Men det, mina vänner, det är en annan historia. Om man har ätit sig riktigt mätt, är det klart att det inte är lätt.